Hei, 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 sann allihopa, och välkomna tillbaka till The Long Dark. Jag ska göra ett nytt försök här, tänkte jag. Det var en uppskattad Let's Try, så att det kan bli en mini-Let's Play på det till och med. Som i så fall ska gå ut på att jag ska försöka överleva så länge jag kan, åtminstone en gång. Jag kör nu på den andra banan som finns, den heter Coastal Highway. Den känner jag till lite mer. Jag hade lite flyt nu, ser jag. Ja, det var lite kallt, men det blåser inte i alla fall. Nu är tur det. Nu ska vi se, vi hoppar in i bilen här för att se vad vi hittar här. Newsprint roll, det kan vara bra att ha. Faller vi ner här? Ingenting. Här då. That'll come in handy. Ja, oh, kan vara smaskigt. Ser ingenting bak. Hoppar vi ur. Jag har väl inget verktyg till det här, antar jag. Jo, titta. Den var inte lost. En del bakluckor är lost och då måste den ha en kofot eller något. Den kan öppna. Ska se om jag hittar. Det borde inte vara så svårt att hitta dit. Där jag spelar själv utan att spela in en gång och hitta ett så bra ställe att ha bas på. Det borde vara bara att följa vägen här och så är det på vänster sida med ett tag, tror jag. Nej, titta, en vargusling direkt. Hit. Titt på honom. Han går där och svasser som han vore nu. Ska du vän eller ska du fortsätta? Kan bli en kört Let's Play där. Som det är permadeath. Så har vi den där jäkeln där. Ser ut som han fortsätter tyvärr. Skulle jag väl ha gått in i det huset. För i huset finns det ju bäst loot. Man får väl ta det här fiskestugorna först och hoppas på att den där vargurslingen drar ett fanders. Sirian, inte mer, men han... Ja... Jo, där är han, ja. Ja, men det är bra, han fortsätter, han går upp i berget. Där kan han vara. Gött att det var så fint väder. Då ser den ordentligt. Det är ett hus att på där. Det ligger väldigt fint och det vill jag ha som bas när jag spelade en gång förut, tänkte jag mig, men det var ingen bra idé för det fanns det inga vad heter det, fanns ingenting att göra upp eld i där. Gud vad konstigt hus. Åh, sewing kit på en gång. Gud vad nice. Det är soda, lite cloth. Ska vi se. Är han här någonstans? Nej, jag ser den inte. Tror jag att jag chanser och går på. Jag tittar. Oh, Jesus. Det var regn. Aha, det är i där stugor där. De som är. Ja, den andra vargen går där bak. Och där är regn. Ska vi hitta buss den här gången? Det skulle vara roligt. Om kunna jag. Hallå? Det är någon här? Ja, den där vargen ska ju inte kunna se mig nu i alla fall. Eller i alla fall så ska han inte bry sig, tycker jag. Även om man skulle råka få syn på mig. Eller är det bara att den andra håller sig undan? Där är han. Det här blir lite träligt, tycker jag. Han går där åt han. Fan, han är på väg mot mig. Ner och spring. Och vi tar i det huset sen. Jag har aldrig sett två vargar så nära varandra förut. Det var lite läskigt. Jag tyckte Sola var där nyss. Det kan han ju inte ha varit. Det är bra när de yrler, för då tror jag inte att de ser mig, utan då bara yrler de för att de tycker att det är roligt. Om de skäller, då jäklar, då är det farligt. Och lite V i alla fall. What have we here? En halsduk, det är bra.
Equipment type clothing. Where? For det har vi ingen på oss i början. Åh, hook. Nu kan jag fisk. Fast jag måste nog förresten ha ett... ja, vad kan det heta? Inte Tinker Table, men nästan. Eller det där vargen tror jag. Som är alldeles överför pricken nu. Tror det. Nej, jag ska se till att hitta den där. Det är inte en varg, va? Nej, det är en hjort. Eller ett rådjur eller något. Jag var inte någon rädd för det i alla fall, men jag kan inte dräpa den tyvärr. Borde vara rätt mycket mat på någon där. Där har vi stuga, ja. Så ska vi nog kunna få ta på lite bra grejer in i där. Som sagt, det blir väl en liten let's play på det här. Jag kör i alla fall en gång och hoppas på att det ska gå hyfsat bra. Jag vet inte riktigt hur det blir. Det är väl i och för sig svårt att överleva längre tider, men jag tror inte att det fyller på loot i stugorna. Eller ja, överhuvudtaget någonstans egentligen. Så att när man har gått igenom all stugor och hus, då är det ju som färdigt. Då kan den inte hitta mer. Då kan den bara jag och fisk. Longsort. Det kände jag inte igen. Den namn. Så här tror jag faktiskt inte att jag har varit. Jag gick då och gå in. Och så är det så mörkt. Ni får ursäkta att det är mörkt. Jag ska försöka hitta lamp. Ta en slag. Oh, insulated boots. Det lät ju bra. Det kör vi på. Det var varmare på en gång. Oj, vad kall jag var. Det var inte så bra. Egentligen. Där fanns det ingenting. Så. Nej, var uppdröcken. Den har jag. Har den i ugnen då? Jag tycker det är spännande att ibland kan den hitta lagad mat i ugnen. Hon går och äter, jag tycker det skulle ha blivit dåligt. Jag vet inte när den här katastrofen inträffar i och för sig. Men det är örtte, det förstår jag inte riktigt. I och för sig, det är väl värmande kanske. Ja, men, och antiseptik, det är bra. Det är väl värmande om man gör te istället för att bara dricka vatten som det är, men... Man går väl bara värma vatten och ta te av. Hope nobody needs this anymore. Om det är så att det är varma nu ute efter. Det är lite långtråkigt att hålla på och leta i skåpa så här. Det tar lite lång tid tycker jag. Speciellt eftersom ni ibland inte hittar något. That'll come in handy. Där har jag inte heller tittat i. Vattenflask till. Vattenflaskor där är bra att ha. Här ska vi ta lite vatten. Take all. Jag tror inte att han tar ur skåla utan han tar nog ur tanken faktiskt. Men jag är inte säker om han är fia. Lite pepper. Åh, här är jag. Nähä. Tomt. Tomt, tomt. Frysen. What have we here? En fisk. Väldigt bra vattenflaska jag hittar. Det är bra att kräva vatten behöver den, men... oj, oj, oj. Nu ska vi se food and drink. Så ska vi dricka vatten först. Så. Och så ska vi... äta en sån där, tror jag det blir bra. Oj, för det 500 kalorier i den. Det var inte dåligt. Där är ut. Nu ska vi gå upp. Det där tycker jag ser ut att vara nå, men det var det inte. En platt TV. Det är bra att ha. När det är 40 grader kallt och snögen sprutar i kring öra.
Nej. Hade inga kläder de som bodde här, eller förutom på vanter. Men på vanlig tennisskor. Nu väst med lite extra padding och skapligt. Men nu... I could use this. Oh, yes. Matches. Det är bra. Matches seal. Här var ut. Det här skulle vara görroligt om det var multiplayer på. Det var inte jag som kom på det, utan det var Felonious Wizard, så shout out till han. Gå in och gilla hans kanal. Han är riktigt rolig tycker jag. Oh, hope nobody needs this anymore. Den var bra hit. Kommer det multiplayer så finns det risk att ni får se mig och han spela här tillsammans. Det skulle vara rätt roligt. Pinnacle Pitches. Ni som såg Jyrgas nyårsstream har hört Felonious Wizard. Han var med i tokigheterna på slutet där. När vi bröt ihop allihop. Åh, det var roligt. Det var väl ingen mer här? Nej. Ingenting. Oh, en jerrycan. That'll come in handy. Aha, det är kerosin i till lampa. Okej. Okay. Jag har läst fel på den där alltså. Nu ska vi se. Vad tänkte jag på? Ingenting, tror jag. Och jag är 8 på kväll. Hur trött är jag? Jag var inte så trött. Vi hinner lite till, tror jag. Var det inte en varg här utanför nu? Vad är det? Vart tror vi att vi ska kunna hinna gå då? Just den kan inte hoppa i det här spelet. Vad B? Visst börjar jag väl hinna till näst stug. Som är ut med vägen här. Nu när det inte blåser då är det bäst att lägga sig över isen. För att se den så långt. Som en hinner se om det kommer några vargar och grejer. Annars om det blåser upp, då ska den hellre vara inne bland träd, för då skyddar det faktiskt lite. Mm. Kanske är större än jag trodde den här kartan ändå. Det verkar så, för jag trodde faktiskt att jag skulle ha närmare mig det huset jag menar. Eller så är det lite random hur korta blir ändå, fast ni inte har märkt det. Den här korta har jag nämligen kört 3 eller 4 gånger på. Jag tycker det har sett ungefär lika ut. Men nu blir jag osäker. Här ska vi söka igen och få se. What have we here? Tidningar. Tyg, det är bra att ha. Två varier igen. Varför går ni i par den här gången? Det är lock tycker jag. Jo, det låter läskigt när det gör så där tycker jag. Bra stämning i det här spelet tycker jag. Jag gillar sån här grafik. Jag. Så är det väldigt bra stereoljud tycker jag faktiskt. Man hör vart saker och ting kommer ifrån. Den stod jag var lite bökig att gå in i, tror jag. Nej, tjejse. Tjejse. En varg. Fuck, spring. Yes, överlevd. Överlevd hade jag gjort det i och för sig, oavsett. Men jag tog mig in i huset. Oh, gud vad nervös jag hann bli. Hojlippa. Då ska vi söva här i natt. Då har han förmodligen när han vandrar vidare. Ytterligare en fisk. Det var inte så dumt.
spännande att se vad det är för väder imorgon. Eftersom det var så fint nu. Jag tyckte jag hörde något. Det var inga spök och grejer i det där spelet. Vad jag förstår så går det inte att hitta andra levnes människor. Utan om någonting så hittar en lik. Tomatsappa. Jo, äckligt. Lantern fuel. Jag behöver lamp bara. Och här skrev jag i halsen. Som det ser ut nu förresten så tror jag att vad heter det? Några Brothers in Arms är nedlagt på obestämd tid. Det var inte så gammal som tittade på det och det var inte så roligt att spela in som jag trodde ändå. Så den spar jag lite på så länge. En kumberedd. Oj, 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 ursäkta mig. Jag skulle ha försökt att förvarna, tänkte jag, men han inte. That'll come in handy. Par skor. Ingenting där. Mycket. I might have to drop some gear. Ja, jo, jag ska. Jag ska bara leta igenom allting här. Work boots. Det var ju inte så dumt. Ta allt ihop. Medicinskåp. Då fanns det inget här. Bra, då kan jag slösa en tändstick på och lätt igenom här ordentligt. Flare. Det är inte dumt. Så, då letar jag igenom det här då alltså. Då ska vi göra så här. Newsprint. Start. Harvest all. Så jag får lite att tända med. Så ska vi laga till en fisk och äta den, dricka lite vatten. Sen ska vi gå och sova. Där ska vi se. Fireplace, wood matches, tinder plug, cedar firewood. Tar det claim nu bara förresten. Brinn av oss satan, brinn. Så. Fire starting skill increase to 51. Slänger på den där. Och så ska vi laga te. Vilken tar vi då? Tar vi den där. Kok. Så. Och så ska vi äta upp den. Gött. Och så ska vi dricka. Liter hade jag med mig. Inte dåligt. Nu ska jag inte ta någon mer vatten tror jag. Det väger så mycket. Nu är det. Nej, där ska vi inte vara. Vi ska ta här. Harvest den. Hur lång tid har det gått förresten? Behöver vi slänga på mer ved? 26 minuter kvar. Ja, vi slänger på en. Så, brinner en och en halv timme till. Inte repair, harvest ska vi ta. Harvest. Ja, men perfekt. Skor, ja. Oj. Det tog lång tid det. Jäklansch. Det stod det inga om. Det var ju kölsvart. Och vi lägger oss då. Vi går upp i 7 bläcken en gång.
orkar väl inte när jämmeransvargen var kvar i alla fall. Törstig och lite hungrig. Så. Och så. Lite hungrig sa vi och ja. Jag tar väl den där. Måste jag hosta igen. Nu hann jag i alla fall både förvarm och lut mig ifrån. Nu är jag inte en camber längre heller, nej. Jag tror att vi ska göra så här. Jag reparerar min halsduk lite. Och den där. Och de två grejer som var sämst. Får jag lite bättre värmegrad. Jag vet ju inte vad det är för väder ute riktigt. Ingen varg. Nej, bra. Det var fint väder idag också. Det är nice. Här skulle jag väl kunna ta någonting. Oh. Coolt, det blev spör. Det har jag inte lagt märkt det förut. Fränt. Där kom det en varg bara för det. Han har inte gått så långt. Han sa väl här, han har ju väntat ut mig. Tänk om jag har sån tur så jag hittar en buss här inne nu. Och så har jag ju ett skatt på mig i så fall. Om så skulle vara fallet, då skulle jag ha velat spara medan jag är här inne och så gått ut och prova och sköt det. Se om jag träffar och sån här. Då börjar jag bara. Men det går ju inte det här spelet. Jag har en chans i så fall. Egentligen ganska fränt. Faktiskt. Kolla igenom det här. Nej. En råkanin. Om du lägger i frysen i alla fall, så den bör det ju inte vara fel på. Godis! Nu var det mörkt. Jag lovar att ta en sån här. Jeans. Nu är det ju rätt värdelöst. I could use this. Heavy wool sweater. Där du. Kom det grejer. Clothing. Heavy. Det där vantra istället var bättre. Hope nobody needs this anymore. Cotton. Nej, jag ska ha ull underklär helst. Ull underställ, det grejer det. Bomull, det var dret. Det kommer till vinterväglag, håller jag på att säga. Vinter. Stormer och grejer. Folk har väldigt mycket dräcka hemma. Men det är klart det är Kanada. Det är väl lite som USA. Nej, jag skulle ju inte ta någon mer vatten, sa vi. Jämt nu i alla fall. Det är så lätt att smälta snö. Jag är ju bara för att få vatten. Så. En fleecetröja. Vad ersätter den, tror jag? Ja, det är vilken som är bäst av de här två då. Plus en 3, plus 0,9. Ja, då var ju heavy wool bättre. Kan jag ha röst på lite grejer då kanske? Visst måste jag väl ha en möss på mig förresten va? Mm, en sån där tok. Har jag. Nu ska vi harvestera lite grann så att vi får lite mindre vikt i ryggsäcken. Nu börjar det blåsa upp, hör jag. Det är inget bra. Här är också lite tidsödande, men det är nog bra att göra. Det där har jag ju på mig.
Nej, så att jag aldrig på mig en bra jacka jag hittar. Vad dåligt. Clothing, dunski jacket. Så. Tar repair. Och så ska vi lag det skorna jag har. Tycker jag. Där. Oj, en fin jacka jag hittade var inte så fin. Tydligen. Jag reparerar den också lite då. Så. 91%. Jag är fortfarande en kumbered. Food and drink. Ja, vi kan dricka en sån där då. Då får vi lite kalorier då. Eller du, jag kan till och med dricka två. Så. Lite mindre törstig. Se vad vi ska harvestera mer då. Sådana där vanter är inte mycket att ha. Helt vanlig skora verkligen inga ha. Det tar lång tid som sagt. Märktes ju förut. Det tar fler timmar att klippa isär dem. Lite där kan vi också ta. Och det tror jag också är ganska tung. Jag tror inte att läder är så väldigt tung. Nej, jag har för mycket med mig ändå. Han är bara 88 gram. Så. Eller 880 gram borde det väl bli. Vad är klockan då? 16.31. Går ut och kollar om vargen är kvar. Oj, vilken storm det var. Vågar jag ut och gå i det här? Utan på att jag vet att det var en varg här nyss. Nej, jag var rätt trött och så. Vi går in och så söver vi istället. Lagar lite mat vid spisen. Visst var det väl en öppen spis här någonstans? Det var inte. Shit. Shit, shit, shit. Vem bor här och inte har en sån alltså? Nej, jag kan inte göra en campfire indoors. Det är helt enkelt bara att göra så att vi får ett kall mat. Jag har ju såna här. Så har vi väl något mer va? Ta en candy bar också. Så, men en säng såg jag åtminstone att det fanns. Jag kan inte söva längre än så. Ja, vi får gå upp då. Det var ät och drick lite och sådär. Och så får vi ge oss ut sen. Ja, det var därför jag räknade ut att jag skulle bli hypertörstig till dess. Så. Nu är det kolsvart här igen. Och gud, jag ser inte ett nö. Så. Mat behöver vi få i oss. Pinnacle Beaches. Så använder vi öppnaren. Har den inte sönder nu. Oj, vad lite kalorier jag hade med att göra det. Tiden är ute. Vi ska hjälpa och göra något mer här. Tar och harvesterar det där. Nej. Det är ganska fort bara för det. Det kan jag ju ta. Se om det blir lite närmare dag så att vi får något ljus här. Så, det var ett par sådana skor som tog tid. Så där, ja. Nu ska det väl vara fint väder här alltså. Ja då, lite snö bara, men två hjortor där och ingenting annat. Ja, men jag får lov att gå in
för att se till att det sparar. Hon står där och bara, ja, saved game. Så kan vi gå ut och säga hej då. I ljuset. Ett naturens skådespel. Vargen tar rådjuret. Eller gjort, jag vet inte riktigt vad det är. Ingen ägare. Men då vet jag att vargen kommer ha att göra där ute till nästa gång jag börjar spela i alla fall. Tack så mycket för att ni har tittat på det här. Oh shit. Det var vargar där överallt. Vad störande. Men titta, där är jag igen. Nu är det 3 stycken gör nära mig. Igen. Och jag har inga vapen som jag kan göra det med. Jag går in för säkerhets skull. Det kommer skitsa det här annars. Tack så mycket för mig i alla fall. Lämna en like och lämna en kommentar. Tjata jag alltid om. Det är roligt att få. Så måste ni börja prenumerera om ni inte gör det redan. Tack så mycket för att ni har tittat. Så ses vi snart igen. Hej då!